I Finland kan vi få ansikten. Yes. Förra veckan började vi snacka om Azusa Street igen. Och då läste jag ur vad Azusa Street officiellt sa i sin tidning. Men nu tänkte jag läsa ett personligt vittnesbörd, en ögonvittnesskildring. Och den finns nedskriven i en bok som heter They Told Me Their Stories av Tommy Welchel. Och han växte upp i en kommunitet kan man säga. Eller ja, snarare äldreboende typ, som heter Piska. Och där samlades folk som hade varit med i Azusa Street-väckelsen. Från början lite av en slump, eller det var väl liksom två, tre som bosatte sig där och så hörde någon annan, ja men är de där? Så, liksom, så till slut blev det liksom en Azusa Street-koloni på 60-talet. Mm. Så då är den här Tommy, han har precis blivit frälst för att då en kvinna som var en av dem som har varit med på Azusa Street, hon hittar honom när han har liksom hela hans liv är i spillror, han har rymt hemifrån, han är involverad i kriminalitet och grejer såhär. Men han blir radikalt frälst och tas om hand av henne och får bo där på Piska. Och sen ägnar han sig då åt att lyssna på vad de här människorna hade att berätta om Azusa Street som var deras favoritsamtalsämne. Så i den här boken beskriver han hur han går från hus till hus och lyssnar på personer som har vittnesbörd från liksom pingströrelsens födelsedag, från den här gigantiska väckelsen med de gigantiska miraklerna och frälsningsunderna som de hade varit med. Så nu ska jag läsa, tänkte jag, vad broder Andersson säger. Han var 15 år när han upplevde Azusa-väckelsen. Och då skriver Tommy så här: huset på Azusa Street fylldes snabbt med en längtan av att se och höra broder Simon predika Guds ord. Skarorna hade vuxit från en handfull troende till hundratals som nu samlades flera gånger om dagen för att se de mirakler som skedde på Azusa och uppleva de mirakler som skedde på Azusa. En av dessa var en 15-åring som hette broder Andersson. Han gick dit trofast väldigt ofta. Och han var en av de första att få ta emot dopet i den helige ande på Azusa. Och var involverad i detta gudsmäktiga verk. Men han var ganska kort. Så när folkskarorna samlade så hade han ofta svårt att se vad som hände runt omkring i byggnaden. Och det var ju ganska frustrerande, för det var ju stora mirakler som skedde. Så att då klättrade han upp på bänkarna helt enkelt, stod på bänkarna. Och precis som Zacchaeus i Bibeln så ville han få en bättre utsiktsplats för att se Guds väldiga gärningar. Jag träffade broder Andersson på Piska och vi blev goda vänner där. Och när helst jag såg honom, oavsett om det var i kyrkan eller hemma, så kom alltid broder Andersson fram till mig och sa: åh, broder Tommy, jag är så glad att se dig och krama om mig. Och jag var alltid lika glad att se honom. Hans ögon lyste alltid. Hans gråa hår och hans gångstil som var lite studsig gjorde att man lätt kände igen honom även på långt hår. Och hans främsta karaktärsegenskap var att han alltid hade ett vackert leende på ansiktet. Han var alltid bubblande glad. Jag kan inte minnas att någonsin såg honom sur. Jag hade privilegiet att komma hem till broder Andersson ungefär en gång i månaden på torsdagskvällar. Och jag brukar vara åtminstone kvarter bortifrån när han omedelbart studsade ut och mötte mig halvvägs och välkomnade mig in i hans hem.
Han bjöd mig på kakor och kall mjölk. Och jag fick ligga på golvet och äta detta medan han satt i sin stol och berättade om vad han hade varit mer om på Azusa. De mirakler han hade sett och vilka han hade fått vara med och be för. En bild som han hade på väggen som han var väldigt stolt över, det var när han och John G. Lake stod bredvid varandra. En bild tagen ungefär 60 år tidigare. Även om hans ägodelar var få, så hade den här mannen stora rikedomar i form av ovärderliga minnen och erfarenheter som guld inte kan köpa. Berätta för mig än en gång om vad som hände på Azusa, så brukade jag då inleda diskussionen med. Och broder Andersson studsade fram till kanten av stolen och började berätta sina historier med stor inlevelse. Han brukar berätta att även om han var född på nytt innan han kom till Azusa, så fick han gåvan att tala i tungor kort efter att väckelsen började. Han minns när han började tala i tungor, så gjorde han det så pass högljutt så att det var som om någon hade liksom skrivit upp volymen. Och han blev alltid lika chockad och förvånad. Särskilt när någon sen tolkade vad det var han sa. Och när han återberättade så såg det ut som han var i himlen. Han längtade verkligen efter att se en ny väckelse som den på Azusa. Och var med om detta på nytt. Sen när vi pratade om tungotal så var det ett naturligt steg att gå över till helande. Jag vill alltid veta vilka mirakler de heliga från Azusa Street hade varit med om. Och broder Andersson berättade för mig att det var många som var blinda och döva som blev helade. Och han var en del av många av de helandena. Några var gamla, några var medelålders, några var unga. Tonåringar, precis som han. Och även om man inte var med och bad för ett specifikt mirakel, så sprang han alltid fram och tittade på det underbara som skedde. Han berättade för mig att han var 15 år gammal och hade varit på Azusa ungefär 10 gånger när Gud första gången började använda honom till att hjälpa människor att ta emot sitt helande. En ung man som inte var mycket äldre än broder Andersson hade clubfoot. Vad heter det på svenska? Klumpfot. Klumpfot. Man är typ så här. Man har liksom ingen... Ja, precis. Fot. Ja. Alltså, det var liksom förvriden. Mm. Klumpfot där. Och när han kom in på mötet så försökte han dölja detta. För han var skamsen. Och han förklarade för broder Andersson, han ville liksom inte att folk skulle tycka synd om honom, så han dödde det lite grann. Men broder Andersson frågade honom, är du medveten om den härlighet som vilar på denna plats? Shekina, det här molnet som fanns på Azusa. Vi är mitt inne i bland miraklerna som Gud gör. Så du behöver inte ha detta. Och han fortsätter förklara att när Jesus dog på Golgata, när han fick ta emot 39 piskrapp på sin rygg, så var det för hans helande. Den unga mannen svarade, men det där, det var ju för sjukdomar. Jag har ju bara min fot liksom förvriden åt sidan. Broder Andersson svarade, men Gud kommer hela det. Du skulle bara se vilka mirakler som han redan gör. Och till slut så började den här unge mannen tro att ett mirakel var möjligt. Så broder Andersson började be för honom. Och till bådas förundran, kort efter bönen, så började foten
långsamt vändas tillbaka i sin rätta riktning. Så efter ett par minuter så såg den precis ut som den andra foten. Och den här unge mannen, han hoppade, han sprang, han ropade. Den här foten hade varit deformerad sen han var ett litet, litet barn. Och det hade bara blivit värre ju äldre han hade blivit. Men bara på några få minuter så blev den här foten helad och formad som den skulle. Så broder Andersson, han var precis bakom den här unge mannen och han dansade och han jublade också. Och det här var antagligen den första gången som Gud använde honom till att be för ett mirakulöst helande. Men det var långt ifrån det sista. Andersson minns också när han bad för en kvinna som är mycket äldre än honom med en stor utbuktning kanske, något. Ja. Knut, ja, något sånt. Stor knut precis ovanför bristen. Hon visste inte vad det var, men det gjorde ont. Och när han frågade henne om den här smärtan så hur svår den var, så berättade hon att den var så pass svår att hon inte kunde arbeta ens liksom hushållssysslor. Så snarare än att lyfta saker så liksom puttade hon dem med armen. Det var väl handleden. Det sa jag rätt nu. För vristen över foten. Ja, precis. Ja, precis. Då är det inte foten. Wrist. Kanske är samma ord för i det handleden. Ja, precis. Ja, ja. Det verkar vara något i armen i alla fall. Ja, broder Andersson berättade för henne att hon behövde inte hålla på så där, för Jesus skulle hela henne. Så hon räckte ut då armen. Broder Andersson knappt rörde den här knuten medan han sa Jesu namn blir helad. Och bara på sekunder så försvann det här. Omedelbart så blev hon så oerhört glad att hon började dansa där och då. Och broder Andersson blev hennes danspartner. Jag var helt slagen av dessa historier. Jag frågade honom, vad är det största, det mest ovanliga helande eller mirakler som han har varit vittne till? Och då berättade han om ett mirakel som gjorde mig än mer förundrad. En yngre kvinna som hette Diane, som var kanske i sena tonåren eller tidiga 20-årsåldern, med två unga barn. Hon kom in till väckelsemötet med hennes hand som stödde en stor utväxt eller tumör som var ungefär hälften så stor som en basketboll på sidan av huvudet. Och det såg helt fruktansvärt ut. Innan hon ens kunde hinna sätta sig så sprang folk fram till henne, inklusive broder Andersson. Och Andersson berättade för kvinnan att Gud skulle göra ett mirakel för henne. Och hon liksom himlade med ögonen och sådär, men hon sa inte ett ord. Eller nej, hon himlade inte med ögonen. Hon nickade, så var det. Hon sa inget ord, men hon bara nickade, säger hon. För hon kom att se för att få ett mirakel. Så hon nickade ja. Och sen började människor lägga händerna på henne. Och när de gjorde detta, när de bad för henne, så började den här tumören krympa. Och den här kvinnan liksom var helt mållös. Hon stod där och gapade. Och till slut, hela alltet växte in. Hur den nu kunde göra det? Men det är ett mirakel, va? Och så skrek hon, jag är helad. Och det var hon. Och tack vare Guds nåd så fick jag möta syster Diane när jag var i Piska på 60-talet.
Han skriver, hon var inte tjock, men hon var inte en liten kvinna. Hon var... hon hade en fantastiskt engagemang och ett stort leende. Och när jag frågade henne om helandet så var det här det hon delade med mig. Hon hade hört att mirakler skedde på rucklet på Azusa Street. Och hon kunde se flammorna som kom upp ur det här huset. Då och då när Shekinah-härligheten var som störst. Så hon tänkte för sig själv, vad har jag att förlora? Jag håller på att dö. Om jag går dit och sen dör, då liksom har jag ändå inte förlorat något. Läkarna kan inte göra någonting. De kan inte operera för tumören är för stor för att hugga av. Så, berättade hon, jag gick till Azusa. Jag höll min stora utväxt i händerna. Hon var lite skamsen när hon gick in i mötet. Men kort efter så skedde ju det här miraklet. Och hon mindes hur broder Andersson var där liksom, när det skedde. Och tyckte att han var underbar. Det här miraklet räddade inte bara hennes liv, utan det ledde till att hon sen kunde ägna sig åt en verksamhet som skulle påverka tusentals människor i positiv riktning. När hon bara hade 25 cent på sig så startade hon ett soppkök när hon var i tidiga 20-årsåldern. Och hon fortsatte att servera soppa när jag mötte henne 60 år senare. Naturligtvis vill jag också veta mer om broder Seymour som ledde väckelsemötena. Broder Andersson var mycket villig att berätta om honom. Han älskade när broder Seymour kom till mötena. Och han var så förundrad över att broder Seymour ständigt satte en låda på huvudet. För att Gud hade sagt åt honom, för att det inte skulle bli fokus på honom. Så den unga Andersson brukar sitta nära honom och försöka liksom kika under lådan för att se om han bad eller vad det var han gjorde där. Och han försökte liksom kolla, men han lyckades aldrig se vad som hände. Ibland så kunde Seymour sitta liksom i 10 minuter med den lådan på huvudet, ibland över en timme. Och han bara satt där med den här papplådan på sitt huvud. Och Andersson minns att det var ungefär som att se på en staty. Han var helt stilla när han satt där med lådan på huvudet. Andersson berättade för mig att Seymour var en av de finaste människor som han har mött. Och han var så imponerad av Seymours smörjelse och helande gåva. Alltså, några gånger försökte han imitera honom. Men det hände att Seymour sa alla som har liksom behov av kryckor eller något, ställ er upp så kommer ni bli helade. Så blev de det. Allihopa. Så ibland ställde sig Andersson upp och sa, alla i den här sektionen som behöver helande, stå upp och bli helade. Men han lärde sig ganska snabbt att det Gud hade välsignat Seymour med kunde inte kopiera, som inte Gud ville det. Så Andersson gick tillbaka till sina vardagliga sysslor och lägga händerna på dem som behövde mirakler. Andersson liksom såg Seymour som en man fylld av tro. Och varje gång han öppnade sin mun och sa någonting så liksom skedde det. Och jag förstod också utifrån det broder Andersson sa att Seymour
var en briljant predikant. Och Andersson tyckte att han hade en väldigt stor vishet och fantastiska predikningar. Den största saken som imponerade på Andersson var när anden föll över Simon, när han började liksom verka i gåvor. Så han då brukar han ställa sig på bänken så han kunde se ordentligt. Så var det flera gånger när det var människor som det såg ut som att de hade artros. Och Simon kunde peka till kanske ett dussin av dem. Liksom. Och sa, vill ni se ett mirakel där borta? Alla där borta kommer om några minuter. Gå upp hit och gå i namnet Jesus. Men då är det inte artros. Rheumatoid arthritis. Ja, men det måste vara något svårt, va? Om de ska kunna gå. Ja, det tror jag i alla fall. Allihopa, när det gäller allihopa så kunde man höra deras ben liksom poppa så låta. Och så börjar de ropa när deras ben och armar det är så här utsträckt. Så var det något sånt. Min engelska är så dålig när det gäller sjukhus här, men i vilket fall. Några gånger så såg Andersson när Simon liksom bad för personer en och en. Och ett sånt helande stod liksom ute i Anderssons minne. En man vars ansikte var förvridet av massvis med små utväxter över hela ansiktet kom till broder Simon. Och den här mannen såg väldigt ska man säga liksom ful och nedgången och mådde riktigt, riktigt dåligt. Så broder Simon bad för honom. Och omedelbart så började de här utväxterna falla av hans ansikte. En efter en. Och till slut var han helt hel i ansiktet. Och efter detta så var det några frivilliga som fick komma upp och städa undan alla dessa utväxter som hade ramlat på golvet. Ja. Efter att man talat om Seymour då med Andersson så var övergången till Shekinah-härligheten väldigt logisk. Jag bad broder Andersson att beskriva hur den här Shekinah var. Och än en gång så sken hans ansikte upp. Och han studsade medan han berättade. Att det här Shekinah, det var svårt att förklara. Mm. Det kan beskrivas, men inte riktigt förstås. Några gånger när han kom in i byggnaden var det som ett vagt sken. Och sen när Gud började verka, mirakler började ske, så var det som den här röklika substansen började skina ännu ljusare. Folk kunde vandra igenom det och det var som en moln. Man kunde inte ta en fläkt och blåsa ut det eller liksom lyfta upp det. Rode Andersson försökte en gång ta upp det liksom, för det såg liksom såg ut som något som so tangible så att säga. Och han minns att ibland så kunde den här dimman bli så tjock att det kunde fylla hela byggnaden. Andersson noterade också att vissa gånger var även Seymour väldigt fascinerad över den här dimman som fyllde rummet. Ibland var det gånger när han använde sina fötter och
lekte lite med det här Shekinah, putta omkring molnet. Broder Andersson var så oerhört förundrad över denna härlighet. Han beskrev det som att det var himlen som hade kommit ner på jorden. Man kunde liksom gå igenom det, sätta sig i det, run your hands through it. Man kunde andas in det i sina lungor. Man kunde inte fånga det, man kunde inte stänga in det i en glasburk. Jag bad också broder Andersson berätta för mig om elden. Och även om han inte var den första som gick ut för att beskåda detta, så berättade han för mig att några gånger så hade han faktiskt sett det. Han sa att det var som flammor. Ja, nu får ni hjälpa mig. 50 feet. Hur högt upp är det? Ganska högt. Ja, för feet är 3 feet i en meter ungefär. Mm, ungefär. Ja. Lite. Så det är ju ganska högt. Ja. Det är över 15 meter i så fall. Så att ungefär över 15 meter så var det flammor upp i luften. Och det var också som flammor som kom ner från himlen. Och så möttes dessa eldslågor. Så det var som en kanal mellan jord och himlen. Unge Andersson, han bara stod där och gapade. Han visste inte hur han skulle förklara detta. Men det var verkligt. Och han berättade för mig att den brinnande busken som Mose mätte, den berättelsen blev så levande för honom. Och något som Andersson också märkte under gudstjänsterna var att när människor tillbad genom att sjunga i tungor, så blev det ännu större kraft. Varje gång detta skedde så blev det liksom större smörjelse på gudstjänsten. Så Andersson var ständigt förundrad över Shekinah. Och en av favoritsångerna som de på Piska brukade sjunga sen var ihoplänkad då med Guds härlighet. Sången som de sjöng med stor entusiasm hette Heaven Came Down and Glory Filled My Soul. Innan Andersson slutade berätta sin historia så bad jag honom berätta om de andra tonåringarna som Andersson hängde med på Azusa. Och Andersson minns Ralph Riggs och C.W. Ward som var en del av den här gruppen. Och de var med och formade Assemblies of God, USAs största pingströrelse. De sprang runt där tillsammans med Andersson och bad för att folk skulle bli helade och använda av Gud för att utföra mirakel. Och som jag skrev tidigare också, så blev Andersson god vän med John G. Lake. Så han kände några av de stora pingstprofilerna helt enkelt. Broder Anderssons historier var ögonvittnesskildringar. Vad som hände på Azusa. Och vad han faktiskt var med om när väckelsen skedde, när han var tonåring. Och hans samling av de mirakler som skedde, om Shekinah-härligheten som han upplevde, är ännu en bekräftelse på det mäktiga utgjuten av den heliga ande som Gud utförde i den byggnaden mellan 1906 och 1909. Broder Andersson lät mig erfara Azusa genom sina ögon. Och han fångade det fantastiska engagemanget och förundran över denna oerhörda väckelse. Och min bön samklingar med broder Anderssons bön, att en dag snart så ska vi uppleva ett utgjutande av anden som det på Azusa.
Mm.